Thomas Pettersson, ny lagledare för A-laget i ÖFF. Hur känns det? Mycket bra. Mycket trevligt och mycket utmanande. Hur är du, känner till laget? Du har följt laget sedan tidigare här. Jag följde laget i princip större delen av den säsongen. Ja. Vad tycker du om förra säsongens resultat? Ja, det var en mycket bra vår. Och fram där till Mansaröja-cupen. Sen blev hösten lite tuffare, lite tyngre. Men slutet så gick det ju bra ändå. Så att det, man ska passa på att tacka killarna Per och Magnus. Gjorde ett mycket bra arbete förra säsongen. Så det är mycket trevligt. Hur är dina tankar inför årets säsong? Det kommer till att bli tufft. Men med nyförvärv plus alla killar blir ett år äldre, inte minst om även yngre, 93 år blir ett år äldre, så ska det säkert gå mycket bra. Också utmanande det med division 2 för U-laget i reservlagsserien. Det kommer att betyda att alla spelare i hela truppen kommer att utvecklas och kommer att få bra matcher i förhållande. Så det är mycket trevligt. Ja, det är bra. Tack så mycket. Tack så mycket.